Hej allihopa! Idag har vi tagit oss upp på ett tak här i Knivsta och med mig har jag Filip Aspler från Nordmount. Och Filip, jag tänkte att vi ska prata lite produktnyheter från er idag. Jättekul att få vara här på det här strålande vädret. Och faktiskt vara med dig en dag, Tim. Vi har ju släppt väldigt mycket nya innovativa produkter genom åren när vi väl äntrade solcellsmarknaden. Det var ett grymt genomslag ni har haft här sedan egentligen förra sommaren. Ja. Med både metafästet och falsklämmor och allt vad ni släppte. Det var nästan lite revolution på solenergimarknaden i Sverige där förra sommaren. Ja, men jag skulle nog säga att det är mer artiklar än så. Egentligen alla våra produkter och framförallt bolaget överlag andas innovation. Allting vi släpper ska andas innovation och vara väl utvecklat, framförallt för verkligheten, att det ska funka. Och ni har ju verkligen tagit solcellsmontörerna med storm och liksom haft ett väldigt uppskattat system. Och idag ska vi prata om en produktnyhet kring taksäkerhet. Ja, Hur kommer det sig att ni gav er in i den matchen? Ja, men vi är väldigt lyhörda. Vi är ute och träffar väldigt mycket montörer och vi har en väldigt lång önskelista. Men just en lösning på taksäkerhet när det gäller solcells... I en solcellsinstallation stod ju väldigt högt upp på listan, kanske till och med högst upp på listan. Ja, det har ju varit mycket skriverier om solenergibranschen, taksäkerhet i allmänhet och byggbranschen kanske. Hur har det liksom kommit till er och vad stod det på den där önskelistan egentligen? Nej, men det stod på önskelistan att det skulle vara väldigt enkelt, smidigt. Det skulle vara en röd tråd likt våra andra produkter. Och som man faktiskt kan applicera vid en snabbare och säkrare installation. Och det är väldigt viktigt för oss från Nordmount att grejerna ska hålla, det ska vara robust, det ska vara tillverkat i Sverige, det ska faktiskt vara testat. Så det stod väldigt högt upp på önskelistan och vi har faktiskt lyssnat och tagit fram detta. Detta har ju varit ett stort projekt för oss, väldigt många timmar, mycket tid och energi. Så att, och nu har vi faktiskt fått ut det på marknaden, vilket känns väldigt bra. Den responsen vi har fått är mega, den är dunder. Så jag menar, när man gör en solenergiinstallation, liksom att ta ställning och kollektivt fallskydd är ju A och O. Och utmaningen skulle jag väl säga på en villainstallation som kanske görs mellan 1,5, 2, kanske 3 dagar i liksom, om det är en stor installation. Det är ju gavelskydden. Och kan du berätta lite, vad är det ni har släppt där på gavelskyddssidan? Ja, men vi har ju släppt ett unikt gavelskydd som ska underlätta för montören i dess vardag. Att man faktiskt kan bygga säkerhet över gavel. Så då har vi släppt ett gavelskydd så du slipper liksom bygga ställning kring gaveln. Och gavelskyddet som vi står precis med här, det är ju en överledare, en mellanledare, en fotlist och en sparklist. Ja. Och det fina då är ju att med ert fäste och gavelskyddshållare, vad kallar man den? Ja, vi kallar den Edge Protection. Edge Protection. Då kommer man ju kunna förankra fast gavelskyddet på flera ställen längs takets längd och kunna montera fästet. För att annars finns det ingenting att fästa på. Då behöver man bygga upp något form av trapptorn eller liknande för att få fast gavelskyddet. Vilket är både ökade kostnader, tar längre tid och det är kanske till och med ganska otympligt att få med sig alla delar när man är ute och monterar. Ja, exakt, och det som är så himla fint med vårt nya Edge Protection, det är att det är faktiskt applicerbart på våra befintliga produkter. Så du kan applicera det på alla typer av produkter som Nordmount har idag. Ja, kan du berätta lite om det? Hur tänker man kring de olika taktyperna och hur man sätter fast Edge Protection på dem? Nej, men du skruvar fast dem precis som allt annat med våra Nordmount-skruvar då. Både träskruvar och plåtskruvar beroende på om du skruvar i plankan eller om du skruvar i något i våra befintliga beslag. I dagsläget här skruvar vi på ett fals, men det är applicerbart på alla olika taktyper. Och berätta lite om, jag har ju varit hos er och ert labb och liksom sett hur ni verkligen nörderiet och liksom hur det testas mycket. Och berätta lite, hur tar man fram sådana här produkter och hur liksom testar man? Hur ser liksom processen ut? Ja, vi testar ju enligt en EN-standard som heter 1337 4-A. Och den är ju godkänd och uppfyller alla krav där. Vi testar ju både in-house, likt som du sa, med vårt eget testcenter, laboratorium. Och sen testar vi med en tredje part som faktiskt godkänner och allting sånt är testat, så vi kan faktiskt släppa taksäkerhet på riktigt ut till marknaden. Ja, och jag tror det här kommer vara
superviktigt för solcellsbranschen i stort att visa att man tar det här helhetsansvaret. Inte bara för väldesignade anläggningar och schyssta produkter utan även för solcellsmontörerna och arbetsmiljöfrågan. Nej, men jag håller med, och det är väl lite en tanke vi har haft med vår produktrelease med detta segmentet just när det gäller taksäkerhet. Det är ingen hemlighet att vi kommer erövra taksäkerhetsmarknaden också. Detta är vår första produkt. Det kommer väldigt många fler till höst efter nyår. Okej Filip, men vi kan väl ta en liten titt på produkten här. Berätta, vad har vi framför oss? Nej, men här har vi vår nya produkt, gavelskyddet ju. Vi har ju 2 stycken infästningsytor beroende på vart infästningspunkterna sitter någonstans. Så det är justerbart beroende på vart det är och vilken taktyp man faktiskt ska applicera detta. Så det här kan du köra på både fallsatt som här idag, men du kan också köra det på bitumentak och takpannor. Och det kommer som våra nyheter. Liksom I dagsläget är det ju egentligen tak, men bitumen och det kommer. Ja. Så här fäster vi med våra traditionella Nordman-skruvar 6,3x19 plåtskruven. Och sen här har vi ju en framtagen hålbild för att träffa brädans yta och att man faktiskt kan montera med våran träskruv som också testat, som jag sa tidigare, att man måste använda samtliga våra produkter. Så man vet precis var man ska sätta skruvarna, så man faktiskt inte kan sätta en enda skruv fel. Ja. Och sen viker man upp den här, så att den är ju väldigt smidig att ha i bilen. Ja, den är ju extremt enkel och smidig att faktiskt ha med sig. Varje montageteam bör ju ha med sig kanske minst 2 stycken. Så skruvar du fast den först, och du har även en hålbild som ni ser här. Så att du skruvar fast produkten först och sen fäller du upp den för att kunna applicera som ett gavelskydd. Jag tänkte vi kan ge alla de här montörerna och branschfolket lite tips kring hur man ska använda ert Edge Protection. Skulle du kunna dela med dig av dina bästa tips och vad ni har lärt er under processen här att ta fram produkten? Nej, men någonting som vi har lärt oss med våra övriga produkter, som sagt, de är väldigt snabba. Det går väldigt enkelt. Och lika så har vi tänkt på det just med vårt Edge Protection. Det är väldigt snabbt, det är tryggt. Men det är väldigt viktigt att man läser monteringsanvisningarna så att man faktiskt monterar den rätt, använder rätt applikationer från det största produkten till den minsta produkten som är skruv. Och framförallt att man måste läsa igenom allting väldigt, väldigt noga innan man brukar produkten. Sen är det ju väldigt viktigt också att man skruvar fast produkten, förankrar den innan man väl fäller upp den så att den får funktionen som ett gavelskydd. Och kring själva planeringen sen av taksäkerhetsprodukterna på taket. Har du några tips liksom på hur man liksom ska bygga ställning och planera kring gavelskyddet, kring det? Alltså kring olika mått och avstånd. Hur ska man tänka? Nej, men det är ju framförallt också läs monteringsanvisningarna. Kolla upp att det faktiskt är 5 + 1 meter du faktiskt får använda gavelskyddet. Och planera husets eller projektet efter säkerheten. Det är väldigt viktigt att man har en plan innan man börjar montera. Ja, det går inte nog att trycka på liksom alla de här arbetsmiljöfrågan och liksom det här kontinuerliga. Jag skulle säga både i KMA-arbetet, alltså kvalitet, arbetsmiljö och liksom hur man får ett faktiskt arbetssätt. Jag ser allt för många team som, jag skulle inte säga att man slarvar, men man tar det kanske lite för slentrianmässigt. Att man sätter sig ner, planerar och faktiskt tar det steg för steg. Det tror jag blir otroligt viktigt. Ja, men jag håller helt med dig och vi delar ju med oss all matnyttig information på vår hemsida. Finns på samtliga olika språk. Så in och läs igenom innan ni brukar våra produkter. Och vad skulle du ge för tips till en villägare som nu står liksom och funderar på att skaffa en solcellsanläggning? Vad skulle du säga att Nordman ger för fördelar till villägaren? Ja, men framförallt att det är ett svensktillverkat system. Det ger ju en trygghet i sig. Vi tillverkar alla våra produkter nere i Småland. Och framförallt välja Nordmans montagesystem som inte penetrerar diverse taktyper vad man väl installerar. Men framförallt inte heller välja en firma som inte tummar på taksäkerheten. Nej, det är supergoda tips Filip. Stort tack så länge. Tack själv. Så hörs vi.